Idag dyngar vi på massor med film, vet du, jävlar, vet du. Jag såg en Skoda borta på vägen, han är kvar en mitt på vägen. Jag tänkte ta med en bilskylt som låg efter vägen också, men den var borttagen. Någon som har tappat sin legitimation. Bilnumret. Det händer ibland, det händer saker ibland. Det är sant. Det kan ju vara en laglig bil och det kan vara en olaglig bil och det kan vara en... Det kan vara en som inte har legitimation. En så kallad, de är utanför, riktigt utanför, Bo Lundgren och sen, vad heter han, Per Schlingmann. Per Schlingmann är utanför skaparna, vet du. Fan vad vart du, det började 2006 och 2008 började, 2006 var det. Då började man skapa utanförskap. Littorin han var med på ett hörn där. Sen skulle han vara med och Almadalen, vet du, då skulle han vara där och snyft, snyft, snyft. Då kom de på att han hade varit inne på någon salon någonstans på... Red light ställe någonstans, stackaren, vet du, så han åkte ut. Han sa upp sig själv. Det är alternativet, har du stulit en plåtbit och så då kommer det alternativet med facket att ja, de har inga fackföreningar nu. De politikerna har inga, att de inte är med i någon fack alltså. De borde vara med i Saco tycker man ju. Eller Unionen i topp. Och då vill man ju privata sjukförsäkringar, vet du. Så det kan man inte vara med, det kan de inte vara med i där heller då. För det är det man gillar med politiken. Våra folkvalda, lite rinare. Stöld och plåtbit. Nej, vi går till Arbetsdomstolen, vet du. Men det har man inte råd med att vänta på heller. För det jävla facket, skogs- och träfacket egentligen, det är ett skämt egentligen. Förr när skogshuggarna strejkade. Då var de emot strejken för månadslön. GGF. Sen var det någon jävla slags kopp. Då gick de ihop med typograferna. Blyfingrarna, vet du. De som satt på tryckerierna och slett skit och slett ont. Reklambranschen. Bonnier. Skrivstedt. McCormack, vad fan de heter. Det är monopol på hela skiten nu. Alltså, Lokospapir alltså. Amolekti. Jyllandsposten, Extrabladet, ja, vad heter de? Berlinske. Arbetet. Folket. Vet man, tar man in borgare, vet du, i styr eller så redaktörer, va, i tidningarna, då kör de nog tidningarna i botten. Alltså, och då åker ju tidningarna. Till och med i korsorden där var det ju borgerlig propaganda. Jultidningar förr, vet du. Nej, jag sålde jultidningar. Jag klarade av det också. Jag gick i plus. Och så läste vi Lyckoslanten också. Spara och slösa. Det var Sörmlands... Det var öppen där sparbank. Hur många banker fanns det? Sparbanker fanns det på den tiden. Hölding hade en liten sparbank. Det var öppen där Herrasbygden. Ja, öppen där ligger där det ligger. Inte i hjärtat av Sörmland, för det ligger i Flen. Det ligger i Sörmland. Mot Nyköping. Nej, det är väl någon jävla vallon eller sån här storgubbe som bor där i Uppunda. Någon sån här greve av något slag. Som har fått godset av kungen. En skicklig krigare till en soldat. Ja, de har inte krigat själva utan de var ju med och sen skapade både konflikter och sen kaplan och... Vi läste ju svek i skolan, gjorde vi. Var han för någonting? Var han från Böhmen eller? Var han slovak eller var han tjeck eller vad var han för något? Var andra gränser på den tiden. Det är som att se Afrikas uppstyckning fortfarande. Det går gränser mellan portugiser och sen engelsmän och holländare och fransoser. Fransoserna finns tam i fan överallt alltså. Helvete, man kan inte tänka sig att fransoserna har varit där också och hunnit med där med. Libanon, Syrien, Iran, det är fransos, vet du. De har varit där också, vet du, på nordvänster. Mali, Elfenbenskusten. Ja, det är intressen. Nu borrar de efter olja utanför Mozambik och Madagaskar. Fransoser. Risken är den att de börjar borra olja i Mozambik, olja total, de här fransoserna, då blir det problem där. Det skulle vara portugiserna som börjar olja, vet du, och schyssta mot sina
inte undersåtar, men de som de har förtryckt. Höghusen i Maputo, de stod ju för fan på 80-talet och de var inte färdigbyggda, vart aldrig färdigbyggda. Lorenzo Marquez. För de där jävla portugiserna som var rassar, nazister, rassar, de flyttade ju hem igen. Och de bästa portugiserna vart ju kvar. Är det så den där vägen i Sydafrika ska gå också nu? Så vi får skicka hem alla jävla svenska jävlar som har styckats i Sydafrika under apartheidregimen. Då får de flytta hem till Sverige. För de har ju varit där enbart för att spekulera. Eller jag tjänar pengar på billig arbetskraft. Krygerand. Kryger heter det också. Kryger, det är ett bra namn på randen. Krygerkraschen. Kryger. Det var det Kryger som skapade pengarna i Sydafrika kanske. Ja, sen är ju Zimbabwe har ju dollar, vet du. Australien har ju dollar. Man tycker det skulle ju vara i Cicerots pund istället där. Men det vart ju inte. Det finns alltid en historia bakom där med. Det är väl familjen Rothcliffe eller vad fan den heter. De hade ju allt guld i Salem för länge sedan i London eller någonstans där. Gamla York. Sen tog amerikanerna över den här World Trade efter Suezkrisen där. Nu har engelsmännen slickat sig in i helvete. De har ju fått en Boris också som amerikan. Som chef. Som sa upp sig själv nu nästan. Får vi se vad som komma skall. Ja, det blir väl någon sån där som styrs av Wallenberg alltså. Det är helt klart. Eller av olika, ja, den djupa stat. Den där som inte finns. Svarta internationalen så kallad. Som inte finns. De har varit med nu i debatten i alla fall. Jakob har ju varit med och sagt tyck till lite grann. Och så blir vi näringslivets högsta då. Och det är svårt att bli där direkt efter Peters död. Det var tre söner då, så att de måste väl slåss sinsemellan först om makten. Det behöver de inte göra heller, för det är som en jävla bläckfisk hela skiten där alltså. Bersi Barnevik, han är kvar tydligen fortfarande. Herr Barnevik. Jag trodde han hade tagit med sig sin arvoden och dragit till Terminado. Hand in hand och skapa småbanker där. Som kvinnorna kunde låna och köpa höns och starta små hönserier och sånt där. För gubbarna super bara i Terminado. Spelar kort och sitter och super och dricker arrak. Han ser ju inte heller. Jag skrev en gång för länge sedan jag var i Indien på 80-talet att här finns det marknad för Scania Vabis. Jag skickar väl lite Scania Katrineholm. Tommy Lundin, han fick väl posten. Även i Mosambik fanns det en jävla marknad för lastbilar. Men de kunde inte köpa lastbilar, vet du. De kunde köpa inom Världsbanken då. Låna pengar alltså av oligarkerna. Och sen när det var kris, då kom Världsbanken och sa till dem att nu måste ni göra så här, för att nu jävlar är det nya. Ja, det blir politiskt redskap. IMF och Världsbanken. Och nu när kineserna har friska pengar, vet du, då får de inte skapa en BRICS-bank, för att då konkurrerar de med Världsbanken och IMF. Och sen med oss också för den delen. Och våran så kallade Riksbank. Som ägs av samma personer. Som vi skapar nya pengar på skuld. Och det är han Fredrik Lundberg. Han äger väl Handelsbanken delvis. Han är väl storägare där. Skapa fler riskkapitalister för i helvete. De här amerikanska nyrika jävlarna. Var fan får de sitt kapital ifrån? Ja. Det har gått fort. Jag tittar på vad fan det måste ju finnas skammer där. Det är Rockefeller över kvar alltså. Familjen Rockefeller, de har väl inte barskrapta. Men de kanske inte äger så mycket aktier längre. De äger fastigheter och mark. Det är värdefullt. Det var gjorde han George Washington. Han började väl det första han gjorde när han var femte kolonn och gick starta eget. Det var ju att köpa upp land. Indianmarker alltså. Det var inuitstammarnas marker, eller inuitindianernas marker. Det gjorde de med business på de här jävla så kallade republikaner, eller vad fan de ska kallas för, eller demokrater. De är
Ja, det är så jävla pack för sig alltså. Allt lort åkte dit en gång i tid. Frikyrkliga församlingar och fan vet alltså. Sen kommer de hit nu som mormoner och sen kommer de hit som Jehovas vittnen. Och scientologkyrkor. Det är farliga människor det där. Det är sant. Scientologi. Då jobbar man gratis åt Jehovas vittnen hela sitt liv. Då har man ingen pension sen, vet du. Vittnena, de skickar ju pengarna till staterna. Det är helt ruttet det där alltså. Men det säger de ingenting om. Det är frikyrkor, det är pingstkyrkor och sånt där. De är snälla, vet du. De ger ju bort massa kollekt. Men det ska vi beskattas det med egentligen. Det blir miljarder i kollekt. Det är ungefär som katolska kyrkan. Och maffian. De äger ju banker i katolska kyrkan. Och maffian var väl med där på ett hörn ett tag. Det var ett film om dem också. Gudfadern. Morerna. Nu tror de inte på Allah längre. De tror på Gud. Men det är samma Gud. Ja, då är det samma Gud. Du ska inga andra Gud vara jämte mig, men det är samma Gud. Det är samma sak med... Mohammedanerna kan inte konvertera. Går man med i den kyrkan, då kan man inte ångra sig, vet du. Vad är det för någonting? Ja, då är man kommunist, vet du. Ateist, säger de. Det är som PKK nu och Erdogan. Han kan inte med socialister, vet du, så kommunister. Det är farliga jävla människor. Det ska vara sådana som han då, vet du. Ja, kan du förstå? Och vi ska... Nu ser vi smock och niga för honom också. Det räcker inte med amerikanska presidenten och Pentagon. De här kalvanisterna som styr landet däröver. Och lugarker. Nu är det också turkarna vi ska slickas i röven. Alltså, i Turkiet finns det många folkslag. Det är inte bara ett folkslag där. Det är samma i USA. Det finns massor med folkslag där med. Fast det går ihop igen. Det går ju till Lose går det ihop. Det går inte till Abraham. Det kan du glömma. Det där med Abraham, det är bara humbug. Ja, det är Abraham så. Men det är ju inte det. Ja, vi vetenskapen som kan bevisa tidsaspekten också så. Och när böckerna Mose skrev Gamla testamentet. Och så Nya testamentet skrevs ju av flera styckna. Så kallade lärjungar. Och Koranen är också skriven av... Det är väl inte hemligt vem som har skrivit det. Det är väl också någon slags ett gäng som har petat ihop det där. Inte fan kan man flyga upp till himlen på en häst inte. Det kan man inte göra. Kan man flyga upp på en oxe, kojävel också. I tanken alltså. Jag flög upp med en kossa till himlen. En tjur. Då hädar man. Ja. Hädelse, det är Salman Rushdie, vet du. Han får inte skriva om det är satans verser, vet du. Han skrev, det hette väl satans verser också. Det är kanske dags att reformera den där tron också. Och tillåta ateismen. Den finns ju i alla fall i omhörnet. Det är vetenskapen, det är ateism. Det är sant. För att hade man 10 Guds bud som dagbok, vad har de väl haft också? Då ska inte det missbrukas av någon slags jävla kunglig överklass. Brahmanism. Då väljer vi hinduismen istället, för de får ha många gudar som helst. Inga problem. Buddhismen och hinduismen, de går ju hand i hand egentligen. Borde göra det. Det är en filosofi. Om man läser Hermann Hesse, Siddhartan. Det var väl Hesse som skrev Siddhartan. När man blir gammal ska man sitta och lyssna på floden och gå igenom programmet. Jag vill inte äta något heller då, vet du. Det gör vi ju inte heller när vi blir gamla. Vi får ju våra morfinsprutor då på slutet tills vi somnar in. Det fick ju inte han, Siddhartan. Han behövde inga. Men vet du, kanske käka moffe då. Valmo-nötter. Det sitter mina kråkor, det sitter en kråka där.
Kräk. Väntar du på mig nu? Två stycken. Vart de rädda? Jag kräk åt dem. Mina och mina, det är mina polare. Han mätte upp all havregryn från småfåglarna. Och se till så att de inte gör det. Så de där små hackspettar och sånt får äta också. Annars sitter de hela tiden vid matbordet, vet du, och släpper inte fram dem. Och då blir de andra förbannade. De kan inte göra så mycket för de är mindre. Det är sant. Det luktar död här också. En liklukt. Jag blir där när det blir något påkört. Som inte kråkorna hittar. Det kan vara rådjur också. Det kan vara dovhjortar. Det luktar ännu mer. Det luktar samma sak som det luktar död människa. Det är samma lukt. Tror jag. Jag misstänker det i alla fall. Om man nu har en sork som har dött i väggarna hemma. Den lukten blir det efter ett tag. Det är sant. Och det är många sorkar och luktar det mycket, mycket länge. Tills det törker bort. Om man inte kommer åt dem. Doftsensorn. Det är sant. Jag vill se en stjärna, se på honom. Jag vill se en stjärna, se på mig. Det var Sara, vet du. Sara med den där rösten, vet du. Sara med rösten. Och synd, hon varit missförstådd också, Sara Leander. Hon var ju ingen sån där. Hon ville bara tjäna pengar. Det är sant. Jag lyssna på henne som står i fotbollslagets mål i fotboll, damlandslaget. Det är inte lätt för de här stjärnorna, vet du, i alla fall, för att de kan vara med i facket, fotbollsfack och sånt där, men likförbannat så är de nästan livegna i de här lagklubbarna de spelar för. För det var så jävla oligarker som styr dem, som bestämmer. Så det är... Kommer det direktiv från tränarna att nu ska ni får inte göra det och det och det, då får ni inte göra så. Så mycket stjärnor är ni. Inga Maradoner, vet du. Maradona, han var lite svårare att hålla i, vet du. Han var lite mera... Jag skiter i det, då får jag nya kontrakt. Det finns väl sådana, men Zlatan är väl en sån med. Han kan ju liksom... Ja, klart Berlusconi, han är ju borta nu i Milano, bilen. Berlusconi, vet du. Han sponsrar Italien utan problem, vet du. Det ska man inte göra när flyget ska konkurrera med varandra. Det är samma med SAS. De ska konkurrera med lågprisflygarna nu. Det är inte schysst heller. Det drabbar ju personalen. På ett sätt. Och då blir det fel någonstans. Det är som... Alltså rensarna, vet du. Vad fan de heter. Quantax. Det var någon som sa det. Att, jo, vi måste ha första klassbiljetter. Och vi måste ha det för att andra klass ska kunna komma med på flygarna. Första klass sponsrar andra klass. Qantas. Australien, Tasmanien, Sydney. Det är samma sak i Sverige då. Första klass. De kan betala. Det brukar vara vi som betalar första klassbiljetterna. För att det är ju företag och de gör avdrag. Det är skattemedel. Och vi synar pengarna. Om Moderaterna vill titta på vart skattepengarna går så jävla noga. Så ska vi börja. Då ska vi börja upp i toppen den här gången. Uffe, tjuv Uffe. Och de här avdragarna, går de verkligen till rutavdragarna? Går de till något som är bra för arbetslinjen? Det tror inte jag. Jacuzzin och sen swimmingpoolar och grogveranda och fan vet det i Portugal. Det ska vi börja syna. Om det är någon som vågar åka dit och syna Lundgren eller de andra, vad heter han? Fistögat i Telia, han bor ju där. Helvete. Mycket han gör i avdrag. Han som har så bra lön och pension. Han ska inte behöva ha någon jävla avdrag. De har ju så jävla fina pensioner. Då ska inte de ha ett... Det ska ju finnas ett tak för dem. Eller hur Lundgren? Eller hur Fribacken? Hej då.